Det finns regler för när man räknar med negativa tal. Här kommer en genomgång av reglerna samt bakgrunden till dem. 4 plus 3, det vet vi att det blir 7. 4 plus 2, det är ju 6. 4 plus 1, det blir 5. Och 4 plus 0, det blir ju 4. Och 4 plus minus 1 bör då bli, eftersom matematiken alltid följer ett visst mönster, 3. Och 4 plus minus 1 borde man då kunna skriva som 4 minus 1, eftersom det också blir 3. Vidare. 4 minus 3 blir ju 1. 4 minus 2 blir 2. 4 minus 1 blir 3. Och 4 minus 0 kommer bli 4. 4 minus minus 1. Ja, matematiken följer mönstret. Så det kommer ju då bli 5. Och 4 minus minus 1 kan vi då skriva som 4 plus 1. Eftersom det också blir 5. Och här kommer då den första regeln. Olika tecken bredvid varandra ger minus. Plus och minus blir alltså minus. Och lika tecken bredvid varandra ger plus. Minus och minus kommer att bli ett plus. Om vi multiplicerar 4 med 3 så kan man ju skriva det som 3 plus 3 plus 3 plus 3. Vilket blir 12. Vi kan på samma sätt skriva 4 gånger minus 3 genom att vi har minus 3 plus minus 3 plus minus 3 plus minus 3. Och vi vet med hjälp av regeln vi precis gått igenom att olika tecken ger minus. Och vi kommer då få minus 3, minus 3, minus 3 och minus 3. Och det blir minus 12. Alltså, om ett av talen man multiplicerar med är negativt, så måste svaret också bli negativt. På samma sätt kan vi då räkna ut att 3 gånger minus 3 måste bli minus 9. 2 gånger minus 3 måste bli minus 6. 1 gånger minus 3 blir minus 3. Och 0 gånger minus 3, det kommer bli 0. Om vi då får minus 1 gånger minus 3, så om det följer mönstret, så blir detta då 3. Vi får en ny regel som säger att multiplikation av två tal med lika tecken, här har vi minus och minus, ger en positiv produkt. Och multiplikation av två tal med olika tecken, här har vi plus och där har vi minus. Och det kommer ge en negativ produkt. Om vi har flera faktorer, som till exempel minus 2 gånger minus 2, mellan parenteserna så gömmer det sig alltså ett multiplikationstecken. Och sen gånger 2. Så börjar vi med att räkna ut minus 2 gånger minus 2. Ja, det blir 4 eftersom minus gånger minus blir positivt. Och sen har vi då 4 gånger minus 2. Och då kommer det bli minus 8 eftersom plus gånger minus kommer bli minus. Och vi får ännu en regel som säger att jämnt antal negativa faktorer kommer ge en positiv produkt och udda antal negativa faktorer ger en negativ produkt. Här har vi alltså 3 stycken, vilket innebär att produkten kommer bli negativ. Vid division så vet vi att 15 delat på 3 kommer bli 5 eftersom 3 gånger 5 är ju 15. 15 delat på minus 3 kommer bli minus 5 eftersom
minus 3 gånger minus 5 blir 15. Minus 15 delat på 3 kommer att bli minus 5 eftersom 3 gånger minus 5 blir minus 15. Och till sist, minus 15 delat på minus 3 kommer att bli 5 eftersom minus 3 gånger 5 kommer att bli minus 15. Och vår sista regel säger då att division av två tal med lika tecken ger positiv kvot här och här. Och division av två tal med olika tecken ger negativ kvot här och här. Här är några exempel på hur man kan använda sig av våra nya regler. 8 plus minus 2. Då har vi två olika tecken bredvid varandra och då omvandlar vi dem till ett minustecken. 8 minus 2 kommer då bli 6. 10 minus minus 4. Då har vi två lika tecken bredvid varandra som vi då omvandlar till plus. 10 plus 4 är lika med 14. 7 gånger minus 2. Ja, 7 gånger 2 kommer att bli 14. Men eftersom vi har ett positivt och ett negativt tal som multipliceras med varandra så kommer vi få ett negativt svar. Minus 14. Och har vi minus 5 gånger ett tecken som inte vi ser däremellan, minus 3. Så 5 gånger 3, det kommer att bli 15. Och så har vi ett negativt tal gånger ett annat negativt tal och då får vi ett positivt svar. Minus 1 gånger minus 1 gånger minus 1. Ja, då börjar vi räkna ut 1 gånger 1 gånger 1 blir 1. Men eftersom det finns ett udda antal negativa faktorer så kommer svaret att bli minus 1. Och minus 1 gånger minus 2 gånger minus 3 gånger minus 4 börjar vi räkna ut genom att ta 1 gånger 2 som är 2. 2 gånger 3 blir 6. Och 6 gånger 4 kommer att bli 24. Och vi har ett jämnt antal negativa faktorer, alltså så kommer svaret bli positivt. 20 delat på minus 4 kommer att bli minus 5, eftersom vi har olika tecken på täljare och nämnare. Minus 18 delat på minus 2 kommer att bli 9. Och det svaret är positivt eftersom vi har lika tecken på täljare och nämnare.